كم تشتكي وتقول إنك معاد والأرض ملكك والسماء والنجوم كم تشتكي وتقول إنك معاد والأرض ملكك والسماء والنجوم ولك الحقول وزهرها وأريجها ونسيمها والبلبل المترنم والماء حولك فضة رقراقة والشمس فوقك عسجد يتضرم Första föreläsningen som ni vet vi hade om etik och moral. Jag har sagt eller nämnt i första föreläsningen att vi ska ha om våran akhlaq eller moral, alltså hur muslimerna, speciellt ungdomarna, ska vara. Idag vi ska prata om ärlighet. Inshallah ta'ala vi ska börja våra föreläsning med en vers från Koranen som Muhammad sallallahu alaihi wasallam inte tillfälligt har börjat alltid sina föreläsningar med denna vers som Allah tabaraka wa ta'ala säger i Koranen i sura Ahzab. Ya ayyuhal ladhina amanu attaqullaha wa qulu qawlan sadida. O ni som tror, värda Gud och yttra endast de korrekta yttrandena. Så Allah tabaraka wa ta'ala har kallat oss att den som vi säger eller den som vi uttalar, vi måste vara ärliga, annars Allah tabaraka wa ta'ala accepterar inte handlingar som har inte för syft Allah tabaraka wa ta'ala, alltså ärlighet. Muhammad sallallahu alaihi wasallam i en av hans hadither har sagt: sannoliken Allah tabaraka wa ta'ala tittar inte på eran kropp och utseende, utan han tittar bara på eran hjärta och eran handlingar, berättar för oss muslim. I vårt beteende bekräftar vårt innersta. I islam är det mycket noga vilket syfte man har när man pratar och handlar. Allah tabaraka wa ta'ala angående om detta säger i Koranen sura Kahf vers 110: det som hoppas på att möta sin herre ska verka rättfärdighet och aldrig dyrka någon annan gud vid hans av sin vid sidan av hans sin, alltså herre. Muhammad sallallahu alaihi wasallam berättar för oss en hadith som står i Ibn Majahs böcker är: vem dyr med ärlighet i dyrkandet av Allah den enda ett förbön och ger zakat, alltså almusan, och lämnar denna värld, Allah tabaraka wa ta'ala är nöjd med denna människa. Subhanallah. Från denna hadith vi har en mycket stor hoppning för de som dyrkar Allah tabarak wa ta'ala, men samtidigt att de är ärliga för de som Allah tabarak wa ta'ala har beordrat och de utför de som är obligatoriska för dem. Och i slutet av denna hadith när Muhammad sallallahu alaihi wasallam har sagt Allah tabarak wa ta'ala är nöjd med denna människa, subhanallah, finns ingen godhet eller mer än den goda som Muhammad sallallahu alaihi wasallam har sagt att Allah kan vara nöjd med dem som ber, som ger zakat, som dör också med den deras ärlighet som muslim, alltså dyrka den ärlighet, och Allah tabaraka wa ta'ala är nöjd. Så det betyder när Allah är nöjd, han ska få direkt paradiset, och när Allah tabaraka wa ta'ala är inte nöjd, så finns ingenting annat bara för straffet.
ärligheten kan ta slut sakta sakta varje gång som egoismen och önskan för berömmelse vaknas i människans hjärta. Allah tabarak wa ta'ala har sagt i sura Zumar, religionen ska absolut vara hängiven endast Gud, alltså bara att dyrka Allah tabarak wa ta'ala. Medan bidbaran Muhammad sallallahu alaihi wasallam om ärlighet har sagt, formalism är kyrk, alltså att göra saker bara för att synas. Formalism är kyrk. Den som vill illa snälla människor befinner sig i ovänskap med Allah tabarak wa ta'ala. Sannoliken Allah älskar goda människor, de som fruktar Gud och som är ärliga, berättar för oss Hakim i hans böcker. Så människor, muslimer, måste vara ärliga. De måste ha den siffra eller attribut sadiq eller sidqan hela tiden, annars Allah tabarak wa ta'ala accepterar inte den som är inte ärliga, alltså den som har inte som avsikt för Allah tabarak wa ta'ala. Ärlighet eller för ärlighet vi har hela tiden råd eller beordning i Koran och i Muhammad sallallahu alaihi wasallams tradition eller hadither. Så muslimerna måste vara ärliga, speciellt föräldrar som uppfostrar barn, speciellt från deras tid, att de ska alltså börja med ärlighet. Så varje gång eller varje tid, varje stund, de måste känna vad betyder ärlighet, eftersom när de ska vara vuxna eller när de ska vara mogna, att ska inte fortsätta med deras tankarna liksom de har varit unga, som de skulle ljuga eller skulle göra såna saker som är skadliga för hjärtan. När det gäller formalism, Allah tabarak wa ta'ala säger för de troende, الذي يؤتي ماله يتزكى, som ger av sina pengar till välgörenhet, وما لأحد عنده من نعمة تجزى, utan att förvänta sig någonting i gengäld, إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى, endast strävan efter sin herre den högsta, ولسوف يرضى, han kommer säkerligen att uppnå räddning. Surat al-Layl från 18 till 21 versen. Många gånger när människan befinner sig i svåra situationer eller sådana situationer som självklart på grund av deras handlingar kan vara i svåra situationer, liksom är våran eller muslimernas tid som är svårigaste situationer, kan bli alltså mer ärliga, alltså eller gå bort ifrån hyckleri. Människor när är i svår situation, de kan alltså diktera sig själv hur skulle vara eller varför har gjort eller varför skulle han göra så. Därför hela livet är liksom en test. Människor genom deras test de blir mogna, liksom studenter eller ungdomar som går på skolan, varje gång de får kunskap hur de ska vara kunniga. Så Allah tabarak wa ta'ala har förklarat för oss att hur vi ska vara i svåriga situationer, alltså hur vi måste vända till Allah tabarak wa ta'ala. Han förklarar för oss i sura Al-An'am vers 63 och 64. Han säger, säg, vem kan rädda er från landets eller havets mörker? Ni vädjar till honom hyggjult och i hemlighet. Räddar han oss denna gången, vi kommer vi att vara evigt tacksamma. Säg, Gud räddar er denna gång, liksom andra gånger, sedan sätter ni ändå upp idoler vid sidan av honom.